sniper de hade på taket. Hon hoppade ner som annars skulle hon säkert med otur se rakt in här om hon hade bättre sikt än vad jag har. Mm. Hon verkar inte se mig, hon bara hoppar ner i vild panik när hon sköt på honom. Okej. Okay. Grabbar, sista cirkeln är inte vårt hus. Jag har upptäckt att cirklarna har lämnat oss. Det är så snabbt bakom oss. Vi tar in den sista, eller? För, med cirkeln bakom oss så hade vi springa nu. Ta det upp den, Kebba. De har en sniper jävel på taket. Vad säger ni, grabbar? Ska vi... Det börjar jag göra. Vi drar mot markering. Eller aldrig fram. Två i alla fall, grabbar. Ja, igen. Hittar ni bra? Är det någon som har chatten känns på sig? Ja, hittar ett sikt om en stund. Här är min lila hjälm om någon av er vill ha. Epic chatten, Mastiff chatten. Om jag använder min förmåga kan jag använda henne teleporter. Hade du shotgun shells? Nej, jag behöver inte den som tog upp shotgun, behöver ju den. Jaha, okej, okej. Då var det en missby. Skadad. Okej. Okay. Kebban, hinner du ta upp mig? Ska jag göra ett försök? Vega, vi har krisläge. Nej, du dör av den. Spring för fan. Vi springer för fullt. Kryp mot cirkeln, Kebban. Ja, kryper för fullt. Du fixar dig. Jag kastar upp medkit. Här är ett till medkit. Kom hit och ta så ni får fullt med liv. Så, jag har fullt med liv. Ja, men ta ett ro, ja. Jag har i alla fall ett medkit kvar på. Vi får gå runt den här vägen. Jag kan se med det här då. Vi väntar här, låter dem dra varandra. Yes. Sen tar vi hand om dem som är kvar. Jajamän. Det kallas final price. Mm, lite så faktiskt. Det är kvar, jag tror inte någon jävla landar på luftskeppet. Det ligger ammo och massa grejer här. Okej. Men det är ju din förmåga att springa snabbare, vet du, om du blir osänd. Ja, jo. Den åker jag kommer åt nyss.
upp Vega. Använd den där förmågan. Du hinner aldrig snabbt. Där borde du vara säker. Fiend. Har han granat? Jag tar ju bäg i dig. Stanna hos mig nu. Ja. Kom in till min cirkel fort. För vi ska hylla upp oss. Hallå. Jag är inne alltså. Kan du hylla dig, Kebran? Nej, jag har ingenting. Men ring inte så länge, så när han säger kom in och hila så kastar jag alltid ut på marken. Där har du för skölden också. Ja. Där så får fullt. Du kunde inte ha en mic på samtidigt va, Kevin? Alltså det här ljudprogrammet vi pratar i. Vilket program är det? Discord. Ja, den är alltid uppe på andra, på en av de andra skärmarna ju. Man kan inte bjuda in folk som är på att störa i. Detta problemet har jag aldrig varit med om innan. Nej men! Hallå? Jag stod i hörnet och blev utdragen mitt i rummet. Kolla, nu kommer jag igen. Nej men vad fan. Hörde inte jag skottade ett tag sedan? Oj. Jo, det var därför jag ställde mig i hörn. Och nu laggar det. Fan, han springer i slow motion. Åh! Ta upp vapen och sikta mig precis. Åh. Men gud. Ja, där åkte jag tillbaka. Vad fan, hur fan ska man kunna skjuta någon med det? Ja, men... Sista matchen, det är ju gudomlig. Nu kommer det någon här. Nu kommer någon. Se det. Jag fick en träff på motorn med pistolen. Jag fick med snipret. Utan att sikta. Ja, det är jag. Nu lyder alla mig. Alltså, hur fan kan man vara så dum och gå in i ett hus och se fiender? Att han är själv. Gummieffekten kunde göra att han blev tillbakadragen framför dörren igen. Är det någon som har kört gun ammo? Ja. Som du inte använder? Ja, 16. Ah, okej. Okay. Ja. Du får... Nej, inte alla 16. Nej, men vänta. Du kan väl få den här dönäcken. Vadå för något? Hon är utanför. Hon använder inte sina grejer ändå. Precis. Det var bra. Ja, men det sitter killar uppe på kullen. Okej. Okay. Knockade han där uppe, Vega. Skjut ner han. Bara skjuta. Detta kan gå hur som helst. Roboten sprang runt. Okej. Ja, jag har en träff på den.